Så, då ska vi spela in här. Här har Sankt Mikaelsskolan skaffat Edmodo. Det är en plats där vi kan umgås eller diskutera med eleverna och lämna ut material och ta emot uppgifter som eleverna gör. Och vi har ett eget konto på Sankt Mikaelsskolan och det står här och man kan också se det uppe i webbläsarfönstret. Det heter alltså stmikael.edmodo.com. Och det är dit man kommer om man går via skolans officiella hemsida. Några andra saker som man ska titta på. Dels att man har kommit till Sankt Mikaelsskolans Edmodo och sen så kan man logga in som lärare och student och faktiskt som förälder också och följa sitt barn eller målsman kan följa sina elever. Jag har redan ett lösenord så att jag loggar in här. Då är det så att första gången när ni inte har lösenord och inte använder namn så får ni hitta på något som är bra och komma ihåg det och så trycker man login. Titta, jag måste skriva rätt också. Så. Där. Och så loggar man in. Då kommer ni mötas som en liten inloggningsruta där ni behöver fylla i en skolkod. Och då får ni kontakta mig eller någon kollega som redan är inne på Edmodo för att få den här skolkoden. Och det är för att man ska hamna under samma paraply. Alla lärare ska hamna på samma ställe. När man kommer in på Edmodo så ser det ut så här. Det finns några olika fält. Dels här uppe så finns det kalender, betygsböcker, bibliotek. Här är hem, kommer man tillbaka till startsidan som ser ut så här. Min profil och mitt konto. Och då tycker vi då att man ska ha ett rättvisande foto som man ser ut och sitt riktiga namn. Och det gäller inte bara vi lärare utan det gäller också eleverna. Och lättast att ändra, då går man på account och settings. Så går man in där. Och så väljer man fil här. Och då kan man ha tagit en bild tidigare av sig själv med Photobooth om man har en Macintosh-dator. Och så väljer man den här och så klickar man. Och så kommer en helt ny bild. Nu ska vi se vilken det blir av dem. Titta, nu har man en liten tokig. Och då har man då bytt bild. Jag väljer tillbaks här för att den där är väl lite tjusigare. Så. Och så gör ni och så gör eleverna. Inga konstigheter. Sen går man på hemknappen här så kommer man tillbaks. Vi ska återkomma till de här två, tre andra sakerna här uppe. Här kommer man också tillbaks. Foto, ja. Kan man sortera flödet, alltså det som kommer in till en med de som skickar direkt till en, det som studenterna skickar och det som mina lärarkollegor, de lag och de lärare som jag samarbetar med. För det är de man kopplar upp sig till. Här har jag mina grupper eller mina klasser och då tycker vi att man ska göra som så att man skriver klass och ämne. Man kan inte bara skriva klass om man inte är elevhandledare för en klass för att då blir det tokigt för att då är det klassnamnet taget om någon annan vill ha det. Så att man skriver klass och ämne. Och så ser ni lite längre ner här om jag öppnar alla mina grupper så har jag en med bara klass och det är den jag är elevhandledare för den klassen som jag också kan lägga till. Som ni ser här har jag en lärspridargrupp. Man kan ha en pokergrupp eller man kan ha en vi som tycker om hästargrupp eller vi som hellre ritar på väggargrupp. Sådär, allt är möjligt. Men det är bara lärare som kan skapa grupper. Vi kan alltså skapa en grupp här och vi kan gå med i olika grupper. Eleverna kan bara gå med. Och då gör man så, när man skapar en grupp, då trycker man på create. Man skriver då gruppnamn och det kommer vi överens om att man skrev klass och ämne. Så då TEPD 10 i min klass som är eleverna därför och så skriver vi test här. Här kryssar man i om eleverna inte ska få lägga upp något i det offentliga flödet. De kan givetvis skicka in uppgifter och mejla dig via det här systemet, men de kan inte lägga upp något. Och det tycker jag är tokigt. Den bör vara okryssad för att ibland kan andra elever svara på sina klasskamraters frågor. Så det behöver inte du gå in som lärare jämt, utan man lämnar den oikryssad så länge de sköter sig. Lägger de upp porrfilm eller tokiga saker eller rasistiskt innehåll eller något som inte tycker om, då måste man givetvis ta ett snack med klassen eller den eleven, men man kan också blockera då på elevnivå. Här väljer vi då vilken nivå det är. Det är det 11, alltså näst sista året. Och här kan vi välja computer technology bara för att det handlar om det just nu. Och så skapar man en grupp. Och då händer det att man får en gruppkod. Och det här är väldigt smart för då slipper du logga in dina elever. Du slipper skriva in e-postadresser. Du slipper namn. Du slipper dela ut någonting mer än den här koden. Den skriver du på tavlan. När de loggar in på Edmodo för första gången eller om de redan är med. Då behöver de använda den här gruppkoden och då hamnar de direkt i rätt grupp. Och det är alltid små bokstäver och ofta är det någon siffra med.
Så den behöver man skriva ner. Den finns också att hitta sen. Jag ska visa var. Nämligen här. Om man går till sina grupper som man har här så får du upp... Får du upp en liten informationsruta om den här. Vilka som är medlemmar i gruppen, det är bara jag då. Och här är den här koden igen. Om jag tittar på en annan klass så får ni se lite mer hur det ser ut. Här har vi då några av eleverna. Och här kan jag trycka manage. Så ser jag alla elever. Och här har de varit ganska duktiga med att använda sina rätta namn och bilder. Eftersom det här är ett slutet rum. Man kommer inte åt det utifrån. Det är ett arbetsredskap. Det är här vi ska kommunicera med eleverna. Det är här vi kan ha en del pedagogik. Då. Främst sker det nu i klassrummet. Men det här är ett hjälpmedel. Där vi kan dela ut uppgifter och ta in uppgifter. Då. Vi går tillbaka till hemknappen där. Så då har vi gått igenom hur man ändrar foton. Hur man skapar en grupp och eleverna kan då bara gå med i en grupp. De får vilken grupp de går med i. Och sen så är det några saker här då. När du skickar ut uppgifter så ska jag visa två sätt. Ni ser att det är fyra sätt här men jag tar bara upp två. Dels är det Note som är standard. Det är om du ska skicka upp det. Dagens föreläsning och så kan man kanske skriva datum. Och sen så kan man ha en länk där om man skickar med det. Eller så kan du gå till ditt bibliotek där du har sparat olika saker då. Och då kan jag tipsa om en annan blogg som jag har använt förut då. Där. Finns här. Och sen väljer jag vem jag ska skicka det här till. Och då behöver jag bara skriva första bokstaven så får jag i alla fall upp T. Då har vi den där test. Och jag kanske också vill skicka till Anders Skog som är ansvarig på teknikprogrammet. Nu ska vi se om vi hittar honom här. Det gjorde vi inte. Där har vi Anders Skogs. Och sen så trycker jag på send. Då skickar jag iväg det till dem. Så det är det enda sättet när man vill bara ha ut information men inte ha tillbaks. Det lite mer avancerade sättet det är om du vill ha tillbaks information. Det vill säga det är en uppgift du ska lämna ut. Läs logg. Läs och reflektera. Oj. Vet ni att ni kan dubbelklicka om man stavar tokigt? Då måste man... Så. Så gör man när man är rad. Sen sätter man ett datum. Det är om en vecka ska det vara färdigt. Och så kan man skicka med en länk, en fil från datorn eller bibliotek precis som vanligt. Och sen så bestämmer man vilka man skickar det till. Och då skickar vi till den där testgruppen då. Och så trycker jag send. Och då händer följande. Jag ska se när den kopplar upp sig. Nej, var det bra? Uppdatera sidan där. Nu händer det tokigt. Vad härligt. Då gör vi om det. Det som ska hända, det här känns bra. Gör om. Vänta, här kom de båda två. Undrar varför. Läslogg, då står det turn in. Det står det där med. Vi kan ta bort den där. Pop. Det som händer då när man gör en assignment det är att det kommer turn in. Så här ser jag hur många elever som har lämnat in det här materialet. Och samtidigt så skapas det i min kalender och elevernas kalender också ett datum när det ska vara inne. Här står det testet modo men det står också läslogg. Så där ska det vara inne. Och det tredje som händer det är att på den här klassen då, den har vi här nere. Så kommer en liten spalt. Och här ramlar studenterna in när de har kopplat upp sig.
Och här hamnar också betyget, eller det står streck där hela vägen tills du har bestämt dig och satt betyg till dem. Så att då får de betyg, eller det ramlar in och då står det grade här hela vägen och då kan du sätta betyg. Vi kan faktiskt tjuvtitta på en annan klass här som jag har, där några har lämnat in och jag har satt betyg. Här ser ni, här är några som inte har lämnat in, det är inte, man behöver inte ha lämnat in än. Och här har jag också satt betyg då på några stycken. Så det är himla bra. Och den stora fördelen med kalendern som jag ser är att eleverna, här kan du också sortera då vad som händer för en viss klass. Att eleverna, ju fler lärare som använder Edmodo, desto mer av skolarbetet och när det ska vara färdigt ligger här. De får en gemensam planering för hela sin skola och inte massa splittrande, utan här är det. Och det är också väldigt lätt att man flyttar om mot förmodan, skojar bara, planeringen spricker, så kan man flytta här. Så det var det kort. Nu har jag alltså visat hur man loggar in, hur man byter bild, hur man skapar en grupp och den här gruppkoden är viktig då. Och hur man delar ut antingen en note om det bara är föreläsningsanteckningar eller assignment om det är någonting man vill ha tillbaka någonting på. Här kan man också göra en undersökning, det kan man titta på själv, det är inte så svårt. Och det här handlar om en SMS-tjänst som de har i USA och andra länder som vi inte har, så att en alert är ganska ointressant i Sverige. Bra! Här ser ni också, har vi en Miss Therese Nilsson som vill koppla ihop sig till mig. Och då är min rekommendation att man kopplar ihop sig med lärare som man samarbetar med. Det går alltid att hitta alla lärare. Man kan söka på dem här uppe. All teachers. Här får vi alla lärare som man inte samarbetar med dagligen. Så man kan skicka direktmeddelanden till dem. Och man kan skicka direktmeddelanden till enskilda elever, hela klasser, små grupper av klasser om man har gjort små indelningar. Och man får också upp elevernas saker då. Ganska smidigt, funkar bra. Skolkoden som ni behöver för att logga in första gången, ni lärare, den får ni av mig. Så kontakta mig, skicka ett brev eller stött på mig i korridoren så meddelar jag den. Och här uppe loggar man ut kan man göra när man är färdig. Så kommer man till startsidan igen. Tackar!